När man känner för att lira boll så gör man. Dagen efter rysar den mot Holland och inför matchen mot Kina så passar det svenska handbollslandslaget på att slappna av lite med några matcher klassisk fotbollstennis. Och när vi frågar Louise Sand, som är känd för sin kaxighet, vem i laget som är den stora stjärnan på leken, blir hennes svar inte helt oväntat. Hon själv. Men jag skulle vilja säga mig själv, men det får jag inte. Alltså jag har gått ner mig lite, men jag kämpar på. Vem är bäst? Nej, men det är många som är bra faktiskt. Men jag är väl bäst. Vem är sämst? Nej, jag vet fan inte. Alltså, det är en känslig fråga. Framförallt är det som säljer här. Som det kan bli krig i laget. Alltså, jag vågar inte svara. Men det är ett vinnande koncept? Ja, det är det.